God morgon. Välkommen till det kosmiska klassrummet. Vad är det här? En äpple. Ett äpple. Han som målade höll inte med faktiskt. Han hette René Magritte. Och för säkerhets skull så skrev han så här. Ingemar, du kan uttala det här. Vad är du? Som betyder det här är inte ett äpple. Och vad menar han med det? En bild av ett äpple, precis. Det här är ett äpple. Och det här är en bild av ett äpple. Okay. Vad är det här för något? Livets bok. Eller? En bild av livets bok. Det här är livets bok. Vi allihop som växelverkar med varandra. Martinus ville hjälpa oss att bli läskunniga i livets verkliga bok. Och han kallar det här för en bruksanvisning till livets verkliga bok. Citaten här som kommer, kommer ni få på papper sen om ni vill ha, så ni behöver inte skriva ner dem, och källhänvisning kommer sen också. Det som den uppriktigt sökande människan först av allt blir invigd i är nämligen att hon överallt möter Gud. Växelverkan med omgivningen blir nu något annat än förr. Den blir en intressesfär av en helt annan art. Vår nästas tal blir något vi gärna lyssnar till, till vi kan lära oss något överallt och vi kan möta Gud genom väsen vi kanske en gång hånfullt ringaktade eller gick likgiltigt förbi. Också i den kanske en gång ringaktade proletären ska hon möta den evige fadern. En enda stor levande bildbok kallar han världen. Och bilderna i boken var antingen, citat, vägledande, fostrande, underhållande eller kärleksfullt smekande. Slutcitat. Hela världen är nämligen Guds medvetande och organism. Så när vi blir vän med alla blir vi också vän med Gud. På det sättet får vi undervisning från morgon till kväll. Vi är i en kolossal skola där vi hela tiden talar med Gud. Allt det som är omkring oss talar ju sitt eget språk. Men de flesta människor ser på detta som en analfabet ser på en bok. Han ser endast trycksvärtan på pappret. Men den som kan läsa upplever den berättelse som ligger i boken. Så är det också när ni håller på att lära er läsa och börja kunna förstå äventyret bakom stormens sus, havets vågor, vulkanerna och allt det som rör sig här i världen. Allt detta är inte bara vad det ser ut att vara. Det är verkligen ett ändamålsenligt medvetande som hänvänder sig till de levande väsendena, både till djur och människor, för att de ska kunna utvecklas. Allt är en levande funktion. Människan lär sig läsa i livets bok som är själva naturen. Hon lär sig stava, att bilda ord och meningar och få ut en betydelse av det. Den verkliga betydelsen har människan dock ännu inte funnit fram till. Hon stavas alltjämt mödosamt fram genom naturens språk och är benägen att fästa sig vid detaljer och enskilda ord eller bokstäver utan att kunna se den helhet som de bildar. Ja, klassrum brukar ju ha en världskarta hängande här framme. Nu har vi ju livskartor istället av Martinus. Och det är skillnad på att leva efter kartan eller att testa livet själv. Martinus analyser är inte primärt någonting som ska levas och praktiseras, som vi ofta slentrianmässigt uttrycker det, utan det vore att anpassa verkligheten efter kartan. Det är en karta eller en bild av hur livet verkar fungera. Och hela naturen kallar Martinus för ett kosmiskt bibliotek. Och många andra böcker har ju försökt förklara och förmana oss genom tiderna. Vi har Gud säger så, religion. Eller det bara är så, gudlöshet. I bägge fallen så är det ju en auktoritet och någonting vi inte kan förstå. Politik. Gör så, eller var så, eller se så, skuld, uppmaningar. Men det här är något annat, det här är logik. I klassisk filosofisk logik så lär man sig om så. Så man ritar med det här tecknet, om någonting, så, om det, så, det. Eller när så, om man vill. Det är konsekvensbeskrivningar och det finns inga regler och inga uppmaningar, inga gör så, utan det kommer att bli så för att. Martinus, det ska inte vara någon lag som säger du ska göra så och så, du ska göra det och det. Du får inte göra det och det. Så är det inte, det är egen sak. Sett på det sättet är det inte min sak, även om jag har skapat den. Okej, så vad kan vi lära oss av livet och vad är all undervisning till för? Underhållning. Livskonst med ett annat ord. Och när det är mindre kul. Och när det är hemskt jobbigt att lära sig ha kul. För det är det ju ofta.
Vad är lösningen på lidandet och vad är kunskapen som gör att det upphör? När ska vi stå ut och när ska vi hitta ut? Lidande utvecklar ju dels intelligensen. Vi försöker hitta tankefelet, att försöka hitta ut. Vi kan minimera lidandet genom att lyssna på all undervisning i omgivningen som är Guds hjälp till oss. Och om man lyssnar när livet viskar så behöver du inte skrika. Lidande utvecklar också känslan, och här handlar det ju mer om att härda ut, att stå ut. Ett knep som jag använder om man har ångest är att försöka känna i hjärtat att kärleken faktiskt växer. Paul Fermeren skrev så här: själens storhet är vad man har gråtit sig till. Ångest är stelnad längtan som du inte vågat handla utifrån. Så ta hand om och respektera dig själv och dina behov, för att ditt lägre jag är ju ett barn som behöver omsorg och inte stränghet. Och hur lever vi med skonsamt ut våra lägre sidor, de vi nu har? Det finns inga generella uppmaningar från Martinus. Under en period så vill vi hålla allt mörkt ifrån oss för att etablera det nya. Även kallat den för omgivningen påfrestande politiska fasen. Då har vi mest fokus på vad vi kan lära ut till andra och inte på vår egen inlärning. En annan fas så ska vi leva ut lägre sidor. Men hur vet man vilket som är sunt när? Och det här har ni säkert läst många gånger för det är en del av förutvalet till Livets bok 1. Men om ni tittar noga på det en gång till så har jag markerat med fetstil de nyckelorden. Där individen är i kontakt med en eller flera av dessa inspirations, vad det han skriver om, strömmar. Där är hans rätta plats i tillvaron, och endast och allenast där kan det finnas hopp om att han ska kunna tillägna sig de första svaga tendenserna till förmågan att medvetet uppleva sin egen dagliga tillvaro. Så som en för honom själv av försynen reserverad och avpassad gudomlig faderlig korrespondens. Alltså, inspiration och lust. Och allt som inte är baserat på lust är en slags andlig övning som därmed kan gå snett. Det är i alla fall min basala trial and error livserfarenhet. Det gäller inte att bota, att fly eller trycka tillbaka sitt högmod och sin fåfänga eller sina lägre drifter, / tröskens väktare som Martinus kallade det också. Det gäller bara att se dem och släppa ut dem där de skadar minst. Och varför ska man bekämpa dem överhuvudtaget? För just då så är man ju högmodig och fåfäng etc. som inte vill kännas vid dem. Om vi följer lusten även till så kallade onyttiga saker så lär vi känna oss själva realistiskt och kan där hitta inspirationen att faktiskt växa. Och om man inte vågar erkänna och känna sina lägre sidor. 1. Hur ska man kunna hantera dem sunt? 2. Hur ska man kunna förstå andra? Om vi menar allvar med fred och vad nästan alla kände efter andra världskriget, det här med att det får inte hända igen, så måste man våga se det mörka i oss själva och inte bara i till exempel nazister. Eller... Vår första vanereaktion när någon uppvisar ett lägre djuriskt beteende, irritation till exempel, är att känna oss överlägsna. Sån är inte jag. Men hade Jesus och Martinus gjort det? Nej, de hade ju förstått precis hur det var, och så hade de använt den här förståelsen och omsorgen baserad på sin igenkänningsförmåga. Djuret ser svagheter och attackerar. Vissa Martinusforum kan ha varit baserade på det förr i tiden, känner jag. En förälskelse i intelligensen utan någon medkänsla. Men människan ser svagheter och är glad att kunna hjälpa. Och för det tredje här då. Hur ska man kunna känna igen sin egen karma när den kommer? Om man inte ser sina lägre sidor. Och slutligen för det fjärde. Om man inte lever ut sina lägre sidor när det passar så poppar de ju upp när det faktiskt är viktigt att ta ansvar. Om vi förnekar dem så har vi i vilket fall inte kontroll över dem, och det är ju ansvarslöst om någonting. Snabbaste sättet att bli glad är att tillåta sig att vara sur. Njut av att vara fåfäng och förälskad och girig och så vidare om du kan. Att leva utan skuld är mycket närmare livskonsten att göra rätt utan att faktiskt vilja det. Om jag delar ut allt vad jag ägde och om jag offrar min kropp till att brännas men inte hade kärlek så skulle jag ingenting vinna, skrev Paulus. Älska sanningen mer än populariteten. Att göra fel när man inte orkar göra rätt är rätt. För annars blir det överspänt och i längden faktiskt farligt. Det viktigaste sättet att ta ansvar är att våga vara sig själv. Kom ihåg till exempel att Jesus och Martinus såg alla våra ofärdiga sidor, och de älskar ju oss lika mycket för det. Jag menar, Gud har gjort mig sån som jag är och sån som ni är. Lady Gaga sjöng I was born this way. Vad finns det att skämmas över? Jag menar, livet i sig. Om allt är karma så ligger det ändå ingen personlig skuld
i att du är som du är, för det är livet som är som det. Och här tänkte jag läsa det som är känt som Nelson Mandelas presidentinstallationstal. Det vi fruktar mest är inte att vara otillräckliga. Det vi fruktar mest är att vi har omätliga krafter. Det är vårt ljus, inte vårt mörker, som skrämmer oss mest. Vi frågar oss, vem är jag att vara briljant, underbar, begåvad och fantastisk? Men hur skulle du kunna vara något annat? Du är ett av Guds barn. Världen är inte behjälpt av att du låtsas vara obetydlig. Det finns inget upplyst i att krympa så att andra människor i din närhet slipper känna sig osäkra. Vi är skapta för att briljera så som barn gör. Vi är födda för att förverkliga den Guds härlighet som finns inom oss. Den finns inte bara i några av oss, den finns i oss alla. Och när vi låter vårt eget ljus skina, ger vi omedvetet andra tillåtelse att göra detsamma. När vi har frigjort från vår egen rädsla, frigör vår närvaro automatiskt andra. Så, överkursen i livets skola, det är ju att öva och att så ny och motsatt karma till den man jobbiga man kanske har upplevt. Och strunta i hur det ser ut för andra. För Gud och du vet ju varför du gör som du gör. Eller inte gör, vilket är det mest provocerande i vår tid. Eftersom av vår tids två största religioner, enligt mig, barn och arbete, så är det arbete vi är mest rädda för att sluta med. Efter att vi har fått den kosmologiska första hjälpen, alltså de basala frågorna på varifrån, var till, varför, vad, vem, vilka, så återstår ju den allra roligaste. Hur ska vi leva för och med varandra? Och hur gör vi? Kärlek är ledstjärnan, men sanningen är medlet. Först så måste man ju leva framlänges, som Sören Kierkegaard sa, och förstå det först baklänges. Sen kan man smälta det. Martinus sa så här, det uppstår aldrig något nytt utan att det omedelbart uppstår en motpol. Det ska nämligen finnas tid till att smälta. Och allt är en smältningsprocess. Och att smälta intryck är ju att framkalla en tydligare bild. Och då kan vi börja se karmamönstren i vårt eget och andras liv. Och nu kan vi börja justera våra handlingar. Om du längtar mycket framåt utan att du begriper hur du ska göra det nya, så älskar dig själv och livet så mycket att du vågar göra det ändå, vågar göra det dåligt för att lära sig. Det spelar ingen roll vad andra tror sig se, eftersom du vet varför du gör det. Och det märker oftast dessutom andra, så ingen kommer att frågasätta dig, för det är mellan dig och Gud. Och sen lägger vi märke till hur livet svarar. Livet har ju många språk. Arkitektur, färgpsykologi, feng shui, grafologi, musik. Och ju fler av de här livets språk vi förstår, desto fler nyanser ser vi och desto roligare blir det att läsa, det vill säga att leva. Och desto skönare blir livet, vilket är själva meningen med alltihop. Lärande är ju inget självändamål och det är definitivt inget straff. Kunskap är jättekul och kärlek är ännu roligare. När jag var ung så såg jag däremot ner på dem som tyckte att livets mening var att ha roligt. Men som Winston Churchill sa, den nyttigaste läxa livet har lärt mig är att idioterna många gånger har rätt. För att utvidga en Cyndi Lauper-låt från 80-talet, God, just wanna have fun. På lyckans väg ska ni finna den kunskap för vilken ni valt denna levnadstid, skrev Richard Bach i en bok som heter Illusioner, han som skrev Måsen. Det vill säga, om vi vågar hitta det vi tycker är roligt och följa det, så kommer vi lättast fram till målet. Med den fysiska världen, alltså kunskap, som i sig är medlet till kärlek. Livets mening är inte utveckling. Utveckling är medlet, kärlek är målet. Meningen är att uppleva livet enligt Martinus. Att ha kul, helt enkelt. Det finns ingenting mer glädjebringande än detta att börja skapa himmelriket inom sitt eget medvetande. Det skapar trygghet, livsglädje, hälsa. Ja, det skapar en hel mängd gudomliga ting som människorna idag saknar. Därför att de inte förstår att leva livet riktigt. Livet är underbart och härligt, men man ska förstå att leva det. Det vill säga man ska förlåta och utstråla ljus och värme åt alla håll. Då betyder det något att leva och då är man med om att rädda världen, skrev Martinus. Jesus sa ju så här. Sök först Guds rike så ska allt andra tillfalla er. Martinus berättade att han alltid själv hade levt efter den logiken. Första steget i det här är ju att ta det lugnt. Försöka sakta ner och inte stressa. För stress kommer ju från djurriket i och med att det bygger på rädsla. Eller egentligen så är det två beståndsdelar. Det är djurrikets rädsla och så är det jordmänniskans högtidlighet. Så låt de döda begrava sina döda
som Jesus också uttryckte det, så lär vi oss att fokusera på läroplanen i livets bok. Och om vi gör vår läxa, vågar känna efter och tänka till, biter i det sura äpplet, så att säga, när det kommer, så ser Gud till att ordna det praktiska så att det löser sig. Om Gud nu finns, så testa och se vad som händer. Allt omkring dig är Guds feedback på ditt nuvarande medvetandetillstånd, precis allting. Och synkronicitet, att saker verkar, det är Guds sätt att säga, jag känner dig. Men det är ju en tvåvägskommunikation. Och det man talar med lär man känna. Klas, var är du? Du ska prata om det här imorgon. Och nu har jag pratat om att lyssna, så nu är det tänkt att vi ska i smågrupper höra vad Gud har att säga genom varandra. Och det finns frågor på ett papper som jag tänkte dela ut.